Och det syns ju i aktionen på de här åkarna nu att nu är det nog helt annat än den sällskapsresa vi hade under de första dryga 5 milen. Visst, vi ser att Rezac nu är uppe på 4:e plats också. Nu är det bara starka namn, och vi ser på pulsen också att man är inne i det gula fältet nu. Man har passerat 80% av belastning, alltså då mäter man maxpuls mot den puls man har idag. Och nu är man inne i ett område där mjölksyran ligger och lurar och kan hoppa på en när man minst anar det. Och Andreasson kliver åt sidan, vill ha hjälp med dragningen, får det av Jerry Arlin. Oskar Svärd ligger i rygg, Stanislav Rezac ligger sen.